Bamse och hans baphöna. På små kullar ligger några lustiga hus. Där bor Beng och hans vänner. Du känner Beng? Ja. Ja. Han är världens starkaste baphöna. Ja, inte alltid förstås. Bara när han är huskvarna hängslarna. Hans gamla farmor lagar till. Men snäll, det är han alltid. Nej. Bättre vara snäll än stark, brukar han säga. Ja, det sa jag ju. Någon gång på 1800-talet. Jävla lej du har. Du Bengt, du väntar ett litet slag och klipper. För dig ska jag ta några bilder här. Ude och då går det med in på ljudet. Sen är väl Jan här, är inte han ute?